Hej på er och välkomna till en ny video. Ska vi prata nu? Ska du ringa Kevin nu? Ja. Okej, jag stänger ljudet här. Vi har OS i bakgrunden. Vi ska ha en bokhylla hos dig. Okej hörni, så det som pågår idag. Jag ska kolla mig, I'm a mess. I've been struggling. Så det jag har velat göra är att jag vill ha en till bokhylla. Vänta lite. Mm-hmm. Det är den här nu, så att jag inte skickar fel. Vi har pratat om att jag vill ta en ny bokhylla. Och först var tanken att vi skulle köpa en från Ikea Billy, eller vad den heter. Men grejen är att vår lägenhet är inte så stor. Och vi har en bokhylla här som är en sån snedställd från Mio. Och den är väldigt smidig för att det är ju ett smalt område här. Och då är det schysst att hyllplanen blir smalare och smalare. Så vi tänkte helt enkelt att nej, men vi köper en till sån här och ställer bredvid. Det blir bäst. För att det kommer se konstigt ut tror jag. Med en Billys här. Så att det är litet här. Så nu håller jag på här och tömma bokhyllan. För att jag ska... Kasper, du kan inte komma upp där. Nu försöker han komma upp i i fönstret här. Det går inte, det är fullt med böcker där. Ni ser ju. Alla de här böckerna. Ja, hej Kasper. Hej. Nej, så jag ska tömma bokhyllan. Sen behöver jag rensa ut böcker också, för jag har många böcker som jag säger nej, men jag behöver inte de här. Ja, jag måste städa den här för den är dammig och äcklig. Så det ska jag. Varför jag skulle egentligen ha rensat innan jag ens tog ut de här, för nu ser jag inte ens vad det är för något. Jag rensar nu och stoppar in dem igen. Nej, jag måste rensa ut lite böcker för jag har typ sånt jag fått i PR som jag typ inte känner är nödvändigt. Men jag vill ha kvar böcker som har varit riktigt bra, eller alltså vad ska man säga. Sådär, som en trofé. Carl, du får flytta på dina Lego-huvuden. Han vill ju köpa in sig på min bokhylla och ha Lego-grejer och Pokémon. Det vet inte jag. Jag har tagit det. Alltså den här boken... Det var när jag och Fela var utomlands på Cypern. Då så hade de en bokhylla där man kunde ta en bok. Oh, du är på välte mitt Lego. Ja, men jag sa ju till att du skulle flytta då. Jag sa ju det. Nej, och då tog jag den här och läste. Fun fact. Medan vi gör det här så ska ni bli tipsade om böcker också. För jag har många bra böcker här. Ska sägas. Ska du ta de här eller? Eller ska jag göra det och göra sönder dem, eller ska du ta dem? Nej. Jag har ju fått fråga också om att göra sånt här och organisera bokhylla eller visa min bokhylla och sådär. Så det kan vi göra idag, det blir jättemysigt. Just det, jag har ju Fourth Ring i svensk version också. Den kommer inte jag behöva kvar för jag har ju läst dem redan på engelska. Men jag fick den i ett pressutskick. Så jag ska göra en liten kasse också med böcker som jag ska ge till second handen här, tänker jag, i stan. Så jag ska ta en liten trasa och städa ur. Idag är det hoppning på OS också. Individuellt börjar idag. Jag vet inte. Testa... Ja, vi ska flytta den också. Ja, det sitter fast i marken. Alltså jag kommer få flippa när jag ska organisera det här. Vad som ska stå vart och allting. Jesus. Jag vet inte, vissa organiserar ju färg. Men jag är lite allergisk mot det. Visst, det ser jättefint ut. Men jag får panik att se på det. För att jag vill att allt ska vara i typ ordning av typ om jag har en serie så vill jag att den ska sitta ihop. Om jag har typ kanske några böcker på svenska, att de ska vara ihop beroende på lite vad det är för typ av böcker. Jag vet, ja, det kommer bli knepigt att ta. Ja, vi har så här från när vi har haft julgransslingar. Ja, men jag menar, vi kanske ska dammsuga först. Ghostbusters! Du. Nej, det var Michael Jackson. Det är ju jättesvag den här, det händer ju ingenting. Det blir med trasa. Jag tänker att det här ska ju vara en video bara om det här då. Och så jag får lite TB från när jag var liten och gjorde såna här videos. Där det var bara, idag så ska jag göra, men typ det här. Idag ska jag rensa det här. Det är lite samma feeling. Idag så ska jag fixa en bokhylla. Gud, här var det märke på väggen.
Alltså, när vi väl ska flytta ur den här lägenheten, alltså... Gud, det känns som att vi kommer behöva betala så mycket för att man har saker som är slitna. Gud, så tjusigt. Jag tycker att de här boklarna är väldigt gulliga. För att de har lite karaktär och lite form och sådär. Det är inte bara liksom en du-du-du-klump. Men om vi någon gång, eller ja, någon gång kommer vi flytta härifrån. Men då kanske man får bättre plats till att i så fall ha en Billis, eller Billy eller vad den heter. Billis, det är ju något annat. Billis panpizza. Det blir jättebra, jättebra. Ska vi äta något eller? Jag har kostrågan off. Timmy. Ja. Mitt huvud. I'm back. And I got fuel in my body. Jag behöver ju gå igenom de här böckerna. För vissa ska jag inte ha kvar. Så jag tycker vi tar det igång. Alltså den här videon blir så oerhört lång. Men alltså. Det blir mysigt. Det blir mysigt. Jag vill inte så här. Alltid att videon ska vara. Åh, de ska vara 10 minuter. För annars så kommer ingen vilja kolla mer. Men alltså om någon bryr sig så kommer de kolla. Bryr man sig inte. Kolla inte. Så tänker jag. Först av all. Den här från resan. Den ska bort. För den var så här, ja, så. Sen så har vi Icebreaker. Den har jag inte läst. Den ska vara kvar. Vad? Det är så roligt. Nej, men den här ska jag vara kvar för den har jag inte läst. The Boat to Die at End. Jag minns inte jättemycket av den, men den var rätt sorglig för mig. Ja, det var den. Ja, det var den. Sen har jag lite svenska här. Vi har Bränna alla mina brev av Alex Schulman. Skitbra, jag gillar Alex Schulmans böcker. Jag har några mer av honom någonstans. Den här är en av Ophelias favoritböcker. Min fantastiska väninna. Så den köpte jag på second hand och den har jag inte läst. Så den ska vi ha. De kräftarna sjunger kan vara kvar. Prince Harry, jag är lite sån fantast av, jag gillar ju kungligheter och sånt där. Jag har läst lite av den men jag kommer börja om på den för att jag vill läsa den här. Men jag hamnade i en breeding slump. Vi har lite Nicholas Sparks. Min favorit är The Lucky One. Nej, för 17 det är det inte alls. The Choice menar jag. Filmen är magnific. Alltså jag har sett varje Nicholas Sparks film på riktigt 5 gånger om typ. Så jag hade Lucky One också och Walk to Remember. Alltså de är så cozy så de ska vi ha kvar. Vi har Endless Love. Vi har Where She Went. Det ska väl vara en till i den här. Vad har jag för mig? If I Stay. Den är ju någonstans här. Jag vet inte vart. Alltså en av de bästa serierna, jag håller på att läsa 5 nu. Det är ju ACTAR-böckerna. Alltså har ni inte läst dem, gör det. Det är liksom nice way att komma in i fantasy. Jag håller ju på att läsa 5 nu, Silver Flames. Och sen så ska jag ge mig in i Throne of Glass-serien. Jag har den stora boxen där borta som jag har köpt. För att det blir ett bra sätt att komma in. För jag har alltid tänkt att jag ska läsa Throne of Glass men jag har inte vetat när jag ska göra det. Men nu är det som att jag då skulle läsa 5. För att jag började på med, alltså jag har läst dem för länge sedan. Så då lyssnade jag om på de första 4 böckerna. För att refresh my mind för att läsa Silver Flames. Den håller jag på med nu. Jag har alltså typ så här lite kvar att läsa. Och då blir det ett naturligt sätt att komma in i Throne of Glass. För att det är ju samma författare och jag vill läsa allting ihop typ. Hallå! Här har man inte lagt upp en video på ett litet tag för att man mått skit. Och sen så blir man bemött så här va? Ja, det är inte menat. Mortal Instruments. Den här serien, alltså jag har ingen koll på hur man ska läsa den. Om man skulle läsa något annan innan eller någonting. Jag har inte brytt mig om att söka upp det. Men det tar vi någon gång. Men jag har den här serien i alla fall. Men jag tror inte att man ska läsa den först. Jag har för mig att det är någonting man ska läsa innan. Men jag har den här liksom ettan i separat tror jag. Och sen har jag resten i en box. Jag vet inte, 17. Vänta, 17. Det är också Cassandra Clare. Ja, och då är det The Dark Artifices Book 1. Så vi har The Mortal Instruments och The Dark Artifices. Det här köpte jag för så många år sedan och jag hade inte koll riktigt vad jag köpte. För jag såg bara, åh, ettan! Och sen så tänkte jag inte på att söka upp, men är det någonting du skulle läsa innan för att det ska hänga ihop och sådär. Ja, men det tar vi någon annan gång när jag vill göra det. Åh, det är så mycket böcker. Vi har en hel del Harry Potter. Här, det är ju liksom egentligen det som fick mig att bli besatt av böcker när jag var mindre. Eller ja, egentligen, alltså jag har ju läst när jag var liten. Alltså, Lasse-Majas detektivbyrå, Sigge-böckerna. Alltså de har jag lyssnat om på så många gånger när jag är vuxen. So cute. Så att jag vet att det är, jag har ju såna här illustrerade böcker. För då, jag började köpa dem för att jag, alltså när man väl har barn så ska jag läsa Harry Potter för dem. Och då är ju de här illustrerade. De är så fina.
Men jag köpte lite fel, för jag har ettan och tvåan på svenska, för att när jag har barn då så vill jag ju ha dem på svenska. Jag läser ju allt annat på engelska. Men jag råkade köpa Azkaban på engelska. Så den ska jag ge bort. För att det kommer jag inte nyttja. Men de första två ska vara kvar. Sen så har jag den här jag köpte när jag var på Warner Bros. Studio Tour i London. Men jag vet inte 17 om jag ska ha kvar den här. Vad tycker du, Carl? Det är ju liksom hur de gör filmerna och... Jo, ditt minne. Jo. Sen har vi Tale of Beedle and Bard och Cursed Child. Den här har jag fått i något pressutskick. Den ska bort. The Second Half. Den var väldigt fin, minns jag. Sen har jag en 96 faktor om Taylor Swift. Det är lite roligt, men jag tror jag ger bort den här. Det är typ lite quizgrejs, alltså. Ja, så skriver man lite i den typ. Så här, vilka är din favoritlåt typ? Fourth Wing och Iron Flame, alltså så bra tips. Sen jo, jag har ju Fourth Wing på svenska, den ska jag ge bort. Vi har något jag fått i pressutskick, Tre kroppars problemet. Jag lär inte sträcka mig mot den här, så den ger vi bort. Yellowface har också fått i pressutskick och The Trial of the Sun Queen. Ja, jag kan väl ha kvar. För det står verkligen bak, för alla som älskar Rebecca Jarros, Fourth Wing och Sarah J. Maas. Vi kör att vi har kvar den. Det låter intressant. Och sen Yellowface kan vi också ha kvar. Bok om kristaller, de behöver jag inte. Verity, läs den. Gisses, säger jag bara. Jag har Twisted Lies i, vad heter det, fysisk. Jag har läst de andra tre på Kindle. Här är den, If I Stay. Där var den. Alltså den här serien har jag läst om en gång. Så jag har läst den två gånger. Alltså, om ni ska läsa något fantasy. Alltså den är så himla bra. Alltså den här. Den håller mitt hjärta så varmt. Vi har The Kiss of Deception, vi har Heart of Betrayal och The Beauty of Darkness. Alltså de här ska ni läsa. Alltså jag ska berätta, för det här är så himla bra. The Story of This. Alltså jag blir bara, alltså jag vill läsa den här igen. För att, alltså, det är så bra. Det här handlar då om en prinsessa som blir inskickad i ett arranged marriage. Hon måste gifta sig med en man som hon inte älskar. Och ända som hon var liten har hon drömt om att liksom gifta sig med någon som hon genuint älskar. Så att på hennes bröllopsdag så flyr hon från bröllopet. Och bosätter sig i en liten by och börjar jobba på en inn. Som en helt vanlig tjej. Sen då är det att prinsen som hon ska gifta sig med börjar leta efter henne. Och en person som är en assassin, alltså som är ute efter att mörda henne. Och grejen är att när man läser den här boken, i början får man får hela tiden läsa från allas perspektiv. Man får läsa från hennes, från the assassin och från prinsen. Men man vet inte vem av männen som är vem i början. Så att det blir hela tiden ett guessing game. Okej, vem är det nu? Vad händer nu? Alltså så här liksom. Och det är så himla bra. Alltså det är så himla bra. Läs. I'm glad my mom died har vi. Den kan vi ha kvar. Ångest för alla. Det är en bok för mig. Love that. Men den ger vi bort. Den har jag fått. The Seven Husbands of M. Den har inte jag läst. Men den ska jag, det ska jag göra. Alltså den här boken. A Thousand Boy Kisses. Alltså läs den. Det var den jag gjorde en TikTok om. Och sen High 2 har jag också läst. Jättebra. Ettan är bäst. Här har vi en kompis. Som har gjort en bok. Hon släpper en ny bok nu också. Detta är The Romanov Diary. Vi har Narnia. Det är ju också så mysigt ju. Jag har läst första. Man har ju sett filmerna så många gånger och var lite, men jag vet inte om jag ska ge bort de här. Fast det är ju lite mysigt att läsa. Nej, jag vill ha kvar. Och de är så korta också, så det är skitbra. Vi har Hunger Games, vi har Divergent, vi har Maze Runner också. Det är ju stabila grejer. Här har vi en bok från Carl. Jag hör till de få som kan leva. Vad är det här ens, Carl? Hammarby. Ja, det är Hammarby. Har du läst den? Delvis. Men inte läst. Men den ska vara kvar. Det är det du bidrar med till det här. Det är fint. Ja, men så länge du har en bok så får du ställa saker här. Du har ju faktiskt en bok. Hade du inte haft en bok, då hade jag inte varit... Jag har väl också. Har du? Här har vi The Mortal Instruments. Men då ska jag ju ta bort... Nej, vänta, Clockwork Angel är första här.
Vad sjutton är det här för någon? Jag har ingen koll på den här. Vart var den andra boken? Helt ärligt. Här ska vi se. Den har jag sett på bio. The Fifth Wave. Jag har inte sett den filmen. Men jag vill läsa boken innan. Jag har sett den på bio. City of Bones. Men, aha. What? Clockwork Angel, City of Ashes, City of Glass, City of Fallen Angel, City of Lost Souls, City of Heavenly Fire. City of Bones. Ja. Ja, men här ser man ju på baksidan. Vilken som är. Men vart kommer Clockwork Angel in då? Ja, där borta. Nu fattar jag. Så att det här är, okej, okay, Discover the World of the Shadowhunters. Så här är första, City of Bones. Sen går vi in i City of Ashes. Ja, precis. City of Ashes, City of Glass, Fallen Angel, Lost Souls, City of Fire. Och sen så är det Clockwork Angel om man ska läsa som är första här. Oh, gud vad komplicerat. Och sen så ska det vara fler böcker som är Clockwork Prince, Clockwork Princess. Sen kommer den Lady Midnight som jag, den feta jacken där. Och sen Lord of Shadows. Åh gud, alltså det är så många. Men det här är ju en serie man får ge sig in i någon gång. Det kanske man kan göra har efter... Har du köpt dem men inte läst dem? Ja, jag har inte hunnit. Men det är så, ibland är det för maffigt liksom bara ge sig in i en sån här. Fattar du? Alltså ser du hur många böcker det är? Ja, det där menar jag. Alltså den där jag ska ge mig in i, alltså det är a bunch, you know, man. Nu har vi koll på Shadowhunters. Det är bra, det får vi göra. Här är en bibel. Nej, vänta, en av oss ljuger. En nörd, sportkillen, bad boy, en prom queen, ett mord, vem litar du på? Åh, oh, man ska, den här har jag fått upp i skick. Man ska säkert gissa då vem som har gjort grejen, säkert. Ja, du ska nog inte läsa längst bak, för då får du reda på svaret. Ja, det är sant. Men ska jag ha kvar den? Nej, jag är ju borta. Jag kommer inte åka. Här är jag med, så den här ska jag ha kvar. Jag är med i den här. Svenska hjältinnor. 100 berättelser om smarta, starka, modiga kvinnor. Jag är med i den här. Sjukt, alltså det är ändå lite sjukt att jag är med i den här. Här, Lisa Jonsson heter jag här. 146 ska vi se. Här är jag. Kolla, de har till mig gjort en illustration på mig. Titta, det är jag. Vad gulligt. Ja, den ska vara kvar. En mental sporre fick jag av Jonna Lassnack. Det ska vara kvar. Jag älskar Jonna Lassnack. Och Elsa Bergens podd. Här har vi Tim. Okej, men du har två böcker. Rum av Alex Schulman och Sigge. Den har inte jag läst. Men jag gillar ju Alex Schulman. Så den här vill jag läsa någon gång. Nu har vi inte jättemånga kvar här att gå igenom. Gud vad bra. Vi har Baby Doll. Den var stökig. Vi har The Selection. Jag började på den men jag fastnade inte på den. Men jag har ettan och tvåan i alla fall. Så det ska jag göra någon gång för att det är liksom böcker alla har läst. Ja. Yeah. Vi har Winter Song. Den kom jag bara halvvägs för det var också såhär. Yeah. Men ja. Vi har Cider. Red Queen. Den har jag inte läst. Gud jag säger bara saker jag inte har läst. Vi har The Darkest Minds. The Fifth Wave. Här har vi en första kopia av den här. Jag tror det är första omslaget. Så det är lite coolt att ha, men jag har funnit på er bortom, men jag vet inte. Jag har ju läst många av Chatterby. Jag tror jag har läst 5 böcker, tror jag. Men sen blev det sämre. Efter 5:e. Det läste jag bara på Kindle då. Vem släckte ljuset? Den har jag fått i pressskick. Vad är det här? Ja, det är en poesibok. Nej, jag vet inte om vi är bortom. I skuggan av kartellen har jag fått i pressskick. Vi tar bort. Har jag fått en till av den? Karl, den här kan du läsa. Isabella Staxet. Isabella Staxet. Varför? Du gillar ju Staxet eller? Nej inte, det är jag som gillar honom. Gillar inte du honom? Här har vi Skynda att älska med Schumann. Här har vi Tid, Schumann och Sigge. Vi har Glöm mig, Alex Schumann. Sen har vi mina böcker, Ni vann aldrig. Och vi har I pocketformat. Och sen har vi Alfons. Alfons första år. Alltså att vi inte gjorde den på Kasper. Jag tror ju att jag vill vara så här kreativ. Men det tar för mycket tid. Detsamma som jag gjorde en årsbok. Jag har inte gjort klart för 2023 och beställt hem den. Jag har ju gjort halva. Det är 2024 liksom. Ja jag vet men 2023. Den där är 2022. Mm. Sen så gjorde jag en 2023. Men jag är inte klar men jag har inte skickat hem den. Så jag är inte klar. Gör det. Ja det är ju mysigt också. Att göra den varje år. Ja, så jag måste. Kasper också. Men jag kommer inte ihåg någonting längre. Massa sånt då. Alfons kan verkligen inte låta bli sina stokisiner, vilket resulterar i en och en annan käftsmäll. Gud vad gulligt. Så fort våren kom började vi vänja Alfons med sele och få vara utomhus.
Att jaga humlor och jaga bort storkusinerna från gården var skoj. Han blir dock stucken av sin första geting. Gå på storpromenader i området, även det är en stor hit. Och har man tur hakar en storkusin på avstånd förstås. Nu har jag gått igenom böcker här. Så det känns bra. Sen ska jag allting organiseras. Jag orkar inte ens ta tag i det. Men det är kanske lättare när vi har båda bokhyllorna på plats. Men alltså jag har en hel hög här som ska bort. En hel hög. Det ska bort. Alltså jag läser så mycket böcker just nu. Alltså jag har inget annat liv. Jag läser bara. Det går ju perioder, men nu alltså. Nu har jag läst mycket. Jag började ju läsa mycket igen. Alltså verkligen mycket. Innan vi åkte utomlands. Så på en månad läste jag 10 böcker. Här har vi i alla fall. Throne of Glass. Så den ska jag ge mig in på. När jag har läst klart Silver Flames. Så det blir ju kul. Vi har dragit igång OS här, så det är därför det är lite ljud här. Men jag har organiserat böckerna nu lite ungefär typ hur jag vill ställa dem. Så nu ska jag få se. Nu har vi inte bokhyllan än, men alltså ja, organiserat lite. Så jag kommer vilja sätta lite sån här serier ihop. Så att här har vi ju Divergent, Hunger Games, Maze Runner. De kommer jag vilja sätta ihop. Och sen även Fifth Wave, för att det är lite samma vibe på dem. Och sen så kommer jag sätta den, det är Narnia. Sen har vi ju lite fantasy-serier som kommer sitta ihop. Så att vi har Fourth Wing-serien. Vi har The Remnant Chronicles-serien. Som även kommer sitta ihop med Akutar-böckerna. Och sen kommer jag även faktiskt sätta den här, För jag tänkte att jag skulle läsa den i och med att den hade lite mer att göra. Nej, vet du vad? Jag ångrar mig. Jag sätter den med, vad är de böckerna? Här. Fantasy. Här har vi lite andra ish fantasyböcker. Så den kommer vara med dem. För att jag, men typ exempelvis här, jag har bara Chatter Me. Men jag har ju läst alla andra, så det är lite olika. Sådana där jag inte har alla och sådär. Och sen så har vi Harry Potter. Åh, här är två böcker jag inte har lagt in. Sen här har vi massa romance-böcker. Sen här har vi ju hela den serien och grejerna som vi pratade om. Och sen här har vi mycket typ svenska böcker, lite biografier och ja, sådär, lite sånt där typ. Den här är lite oklar för den är typ lite crime-aktig, jag vet inte riktigt vart jag ska sätta den, jag har inte så mycket crime-aktig typ. Något sånt i alla fall. Här har vi bokhylla. Karl. Håller på att skruva ihop. Mm. Vad roligt. Nu ska ni få se, kolla vad tjusigt det blev. Det blir perfekt med två stycken här. Så kan jag liksom ha massa space och jag kan liksom organisera i liksom kategorier och kava få in några saker han vill lägga dit. Det blir jättebra. Och det blir så himla bra liksom när de är så här lutade för att det är, ni ser, det är ett tight space här liksom. Så att det funkar liksom inte att ha såna här boxiga bokhyllor på det sättet. Just att ni ser att för varje steg så blir de lite smalare. Och det passar väldigt bra att ha böcker på de här. Nej, skitnöjd. Så jag tänker att imorgon så ska vi lägga upp böcker här och organisera. Jag tänkte precis säga, nu kan jag köpa massa böcker för jag har massa plats. Men ja, man ska läsa böckerna också. Ja, jag försöker vara väldigt noga med det. När jag köper någonting så ska jag läsa det också. Men sen får man ju böcker också. Så då kanske man inte hinner läsa allting. Okej, nu är det dagen efter och det är dags att sortera upp böckerna på hyllorna. Och jag har inte helt funderat ut hur jag vill göra det. Men igår så organiserade jag upp dem typ i ish-kategorier. Så jag tror att jag ska ställa dem ut efter det. För jag funderade också på att, ska jag göra typ en hylla där jag har böcker jag inte har läst. Men jag tror typ inte jag gör det, utan jag vill nog hålla dem i sina kategorier på vibe på böcker. Så jag vill ju högt upp ha alltså böcker som är favoriter. Jag tror att jag vill ha fantasyböcker rätt högt upp. För att de är vibe och jag gillar fantasy. Vi kan faktiskt ta och öppna min sån här. Riva upp plasten på Throne of Glass-serien. Det här är gud så bra. Så. Jag tänker, ska vi ställa den här rätt högt upp eller? It's very nice. Ja, det tycker jag. Nu ser ju inte ni ens, men där uppe.
Vadå? Jag ska ha en överhylla. Ska du ha en överhylla? Ja. Okej. Upp till vänster där i så fall. Ska jag sätta dem längre ner då? Jag ska ha en överhylla. Så ta. Men du får inte ha Pokémon-grejer. Du får inte ha en låda som ligger här. Det är skitfult. Nej, jag ska ha mina... Okej. Okay. Vill du ha den? Vill du ha den? Den här? Okej. Okej. Carl ska ha den. Vi går vidare. Jag tänker vi kör Acutar-böckerna här då. Snyggt, snyggt, snyggt. Så nu vill jag in lite mer av fantasy-favoriterna här också då. Så då kör vi The Remnant Chronicles. Alltså jag blev typ legit så taggad på att läsa om dem här nu. För jag har redan läst den 2 gånger, men alltså helt ärligt. Nu är det ju snart dags för Throne of Glass. Så att jag får vänta med det. Men alltså de är så oerhört bra. Och de här böckerna, de är så floppy och nice. Alltså jag älskar ju floppy. Jag köper ju aldrig några hardback utan bara höftade böcker. Och jag är ju sån, alltså om man kollar på mina spines. Alltså jag knäcker dem hela tiden. Alltså jag gör det. Och inte för att så här, det ska vara en vibe. Men det är ju vibe så. Men det är så jag alltid läser böcker. Jag knäcker ju dem när de är för styva liksom. Fourth Wing. Iron Flame. Gud. Man får göra så då, men det stör ju mig att den är så högt upp. Skitsamma, det är bra. Det är bra. Jag tänker, ska vi köra lite de här klassikerna, Maze Runner och dem, under här kanske? Ja, vi gör det. Och så har vi ju Hunger Games. De här är jättefina böckerna för de är metallic alla tre. Det är någon sån här lite specialutgåva typ, som är skitfina. Sen har vi Divergent, dock har den här typ gått sönder. Men ja, vi sätter den där också. Och sen kan vi ta Fifth Wave. Och typ Narnia, så har vi liksom a bunch of nice series here. Nu låter det ju här. Vi får ställa er här nu istället då. Vad bra det här går. Vi kör de här. Vad är de här? Shadowhunters-serien som jag inte har någon koll på. Och ska läsa någon gång. Vi behöver in mer fantasy-böckerna på något vis. För nu skjuter jag dem så här. Kanske. Och sen så sätter jag fantasy-böcker kanske så. Eller är det jätterörigt? Nej. Nej, det är jättebra. Här är det inte så noga. Jag kan sätta så. Och sen så. Någonting. Får vara så. Sen ska vi ju in här med Lovey Dovey Booky Looky. Det är så fint det här blir. I love it, I love it, I love it. Oop. Det stör mig typ när jag inte har alla böcker av typ en serie. För typ här exempel så har jag ju It Ends With Us. Jag har ju läst den andra men jag har inte den fysiskt för jag läste den på Kindle. Samma sak med Twisted Lies. Det här är 4:an. Jag har ju läst de 3 första också, men de läste jag på Kindle. Sånt här, it bothers me. Som de säger i The Choice. You bother me. Älskar jag. Snyggt, snyggt. I'm pleased. Nu ska vi ner. Här. Hoop. Vi kör Harry Potter books. Här. Och sen ska jag in med svenska böcker för det mesta där. I den sista högen här. Så då tänker jag att då fyller jag på här de här 2 raderna. Och så är det ju lite typ självbiografier. Jag tänker att de här kan jag ju köra lite storleksordning ungefär. Här är mina böcker. De kan man ju ha där. Fast där kräftorna sjunger vill man ju egentligen ha vid The Lovies. Men jag stör mig på att den är på svenska. Så jag sätter den i den svenska. Ja. Och sen kör vi lite Alex Schulman och Sigge. Och sen har vi några lite randoms. Vi har Yellowface, Babydoll, Jeanette McCurdy's bok. Ja, lite sådär random här borta. Det får vara så.
Alltså när jag redigerade nu, jag störde mig så mycket på hur jag satte där kräftorna sjunger och Jeanette McCurdys bok. Så jag har flyttat på dem. Kräftorna sjunger är nu vid The Lovey Dovey, bloody bloody. Och Jeanette är med självbiografierna. I'm sorry, sue me. Alltså sen någonting egentligen man hade kunnat göra, det är ju typ att dra fram den så. För att fylla ut lite. Det är ju ganska vibe. Ja, nej men typ något sånt. Vad mycket space jag har. Vad härligt. I love it. Här uppe har vi Karls hylla. Ja, det är så. När man är gift, då är det kompromissa som gäller. Men här har vi då färdiga resultatet. Så jag tycker det blir väldigt bra. Här har vi A Bunch of Fantasy. Oj, de är inte i rätt ordning. Det här är ju inte okej. Så ska det vara. Och så här har vi Dawn of Glass-serien, lite fantasy, sen så har vi de här, det här stora frågetecknet som vi tar någon gång i mitt liv när jag känner att jag vill ge mig in i det och köpa rätt böcker så jag har rätt ordning. Det gick vi igenom igår. Sen har vi liksom The Iconic Books, och den här får jag ta och läsa någon gång, för den är lite samma kategori som de här liksom, så jag måste läsa den, för det är väl flera böcker den här också, är det? Ja, det är det. Och sen här har vi A Bunch of Lovey-Dovey Booky-Looky. Harry Potter, lite självbiografier, lite svensk och lite randoms. Så jag är svinnöjd med det här blev. Det blev jättebra med de här två bokhyllorna och de passar in väldigt bra. Det blir liksom inte väldigt bulky här. Och vill ni följa med och typ så här, vilka böcker jag läser at the moment, så har jag ju Goodreads, men också på min Snapchat. Jag uppdaterar ju hela tiden. Och då dokumenterar jag ju liksom också vilka böcker jag läser at the moment. Vart jag är, vad jag tyckte om böckerna. Och sådär. Så glöm inte att följa mig på Snapchat. Men tusen tack för att ni kollade. Ni får se jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!